Nu så... jag tror du klipper halva ditt ord. Okej. Vänta. Är du snygg nog? Ja. Är du snygg nog? Idag är det min tur att coacha Denise. Och hon körde ju benen med mig senast. Och nu så ska jag köra. Och det kommer ju inte liksom... Jag kommer försöka hämnas lite. Men det är mycket svårare. För vi ska köra ryggbickar. Och jag menar, alltså det är inte hälften så tufft som att köra ben. Och vi kan köra ben nästa gång också. Att jag coachar dig i hur jag tränar. Ja. Det skulle vi kunna göra. Du kan kommentera här nere om ni vill se. Ja. Vi vet inte vad ni vill se liksom. Ni får bomba på mig idéer. Men hur som helst. Aldrig. Nu är det dags. Nu kör vi. Min ursprungliga tanke det var att ni skulle följa med på ett armpass. Men jag har rygg med på mitt schema. Så jag fick inte igenom det. Så jag måste köra rygg och... Men biceps. Jag måste köra rygg idag. Jag måste köra rygg idag. Du hade fått behövt träna in min armdag i så fall. Avbryt mig inte nu, men så här ligger till då. Då kommer det bli lite mindre fokus på rygg. Vilket innebär att vi kommer köra tre bickar, tre ryggövningar. Så att ett renodlat ryggpass hade definitivt varit tuffare än vad det här blir. Men jag ska se om jag kan få hennes armar att krampa lite ändå. Så jag hoppas på det. Första övning, hantelrodd. Mm. Men jag vill att du ska alternera ditt grepp lite. Du ska hålla på ett annat sätt. Mm. Så du får ta en bra uppvärmningsvikt här nu. Uppvärmning. Ja. Som du kan göra bra fin teknik på. Men jag vet ju inte vad jag värmer upp på. Jag har inte värmt upp på den här övningen någon gång. Har du det? Nej, då var det dags idag. Nu vill jag att du håller med handen. Visa hur du håller i vanliga fall. Jag håller så. Nu vill jag att du ska vrida något andra hållet. Så, ja. Inte så mycket. Nej, inte så mycket. Så mycket inte jag vrida så. Men där, och så kör du. Så kommer vi få en träff. Som blir mer här känner du va? Ja. Bra. Det blir kul. Jag ska inte klaga lika som Linus i alla fall. Ja, ja, jag är open minded då. Ja, jag säger ju att jag är open minded då. Alltså hela alltså rev. Ja men för att den här sitter ju alltså rakt på mig. Hur gick det Linus? Ja, det där gick ju inte alls faktiskt. Det gjorde ju bara ont. Alltså jag är Kasper här alltså. Men hur ska du kunna klaga? Du kan röra dig. Jag ska sprida bra energi. Det ska inte vara någon jävla crybaby här inte. Mannen, de tvingar mig att köra liksom ett rumpa så jag är halvvägs till ålderdomshemmet. Ja, vad ska jag göra? Mannen, snälla någon. Börja med så här, kör vi. Okej. Greppet inåt. Där ja. Hur många repetitioner? Men, hur många repetitioner? Men typ uppvärmning liksom. Ja, men du är så himla noga med så här. Inte på warma, men vi är så olika på det här. För du behöver inte värma upp, för du är liksom mjuk och rörlig i hela kroppen. Som en jävla, jag vet inte, slimeboll. Nej, så rörlig är jag inte. Det är du visst. Det är bara mina armbågar som är ja, kaos. Kolla, och det är allt annat också. Nej. Första arbetssättet nu då. Ja. Jag vill att du ska hitta en vikt där du gör snygga tolvor på. Vi kommer jobba lite olika idag. Vi kommer jobba med tolvor. Vi kommer jobba med dropset i vissa övningar. Vi kommer också jobba med rest pause i vissa övningar. Så att det är ni som bara är vana att bara pumpa, kör till failure hela tiden. Kommer få jobba lite annorlunda. Och jag tror att den största utmaningen blir att hitta vikter. Där hon gör typ så här snygg tolva. Hon kommer ta typ för tungt eller för lite och göra typ 10 reps så mycket. Men vi får se. Det är bra. Nämen. Det är bra. Jag tappar räkningen. Det är en bra träff i alla fall. Det är bra. Okay. Det är positivt. Så mycket svagare på vänster sida. Är det? I greppet. I handen det sviker. Fattar. Jag tar på greppet här. Så går det hela vägen upp till ryggen. Men det blev en 12 i varje. Mm. Okej, snyggt. Vad kändes vikten där då? Bra. Övning nummer 1 i historieböckerna. Vi är klara med första ryggövningen. Jag tränar oftast inte
rygg och biceps ihop, utan det är Denise förtjänst att vi gör det idag. Och då tänker jag så här, då kör vi varannan övning. Hade det varit typ armpass så kan jag lägga upp så här, kör klart biceps först, sen triceps någon vecka, och någon vecka kanske jag gör varannan, och någon vecka gör jag tvärtom, och någon vecka kör jag två övningar och så en utav de andra. Ni fattar grejen. Jag tycker hela tiden variera den. Så att nu kommer första bicepsövningen, och det är en riktig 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 favorit, så nu kör vi. My air. Denise? Ja. Hitta en stång till cable. Vi ska köra lite cable curls. Nice. Yes, det är en av mina absoluta favorit armövningar. Och jag brukar antingen köra den tidigt för att få in mycket blod och värma upp på ett bra sätt, eller i slutet för att avsluta med bravur. Funkar den här eller? Den blir superbra. Det är för tung. Nej. Är det inte det? Nej. Då ska de vara fina också. Så ta ett steg bak. Så in med armbågarna. Viktigt att hålla armbågarna mot kropp tycker jag subjektivt, för att inte de ska ut och flaxa och ta över massa kontroll. Så. Där. Håll emot. Dubbelt så lång tid ner som det går upp. Och håll emot. Bra, hela vägen ner. Släpp ut. Släpp ut. Kom igen. Hur många är du på? Kom igen. Säg. Bra. Jag vet inte. Då får du börja räkna nu. Ja. 12 till att börja med. Okej, då börjar jag sänka lite. Första arbetssättet för mig idag, eftersom jag också känner att jag behöver träna idag. Jag kan inte ha vilodag bara för att du ska få bli filmad. Då får vi se att du kan göra så som jag sa till. Okej, målet är nu en 12. Fin och strikt. Vi ser hur det går. Easy peasy, Japanese. Men vad snälla då. Här ska väl sitta fast eller? Jag får ställa. Ja, men du kastar den i backen. Nej, gjorde jag inte. Jo, du missar ju. Jag skulle lyfta så här och så bara... Ja, den ramlar i alla fall från den här höjden. Ja. Så jag vet inte så konstigt att locket och grav, tänker jag. Så. Det är bra. Den ramlar i luften. Paper. Ja, ja, men jag måste köra. Ja, okej, ja, jag kör lite. Jag tog i vilan. Ja, kör. Tänk på vad vi tar nu då. Ja. Och 12. Räkna nu. Okej. Mm. Ja, ja, pappa. Ja, du kör lätt nu då, bara för att du inte ska klaga. Ja, så ska jag snyggt. Tack, kliv bakåt. Du har gjort det. Bra. In med armarna. Ser bra ut. Håll emot. Bra. Känns det bra? Ja, om jag får flika in så ser jag många som så här i kroppen. Ja. Och även så. Så försök att hålla kroppen stilla. Ja, men det är okej att göra i slutet om det så att man ska få ut några fula grisräps. Ja, exakt. Då är det bättre att göra så och få ut dem än att skita i det. Exakt. Dags för sista setet i cable curls och passets första droppset. Så först en 12 på så bra vikt som möjligt, sen droppa på typ halvering utav vikten och bara pumpa ut till failure. Nu blir det lite fulare.
Räknar hon eller? Det är typ 15. Nej, det är ett hon, bebe. Häng av. Okej, okay, dropp. Det känns som om du gjorde svinmånga. Oh. Det är bra. Hellre det är tvärtom. Shit, nu blir hon lite sur också. Det är bra. Nu kommer hon ta i här. Kom igen, pumpa på. Mer. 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 Kom igen. Det här är lite roligt för att det här är en av maskinerna som finns kvar sedan jag började träna. Så att det här var den första latsdragen som jag typ egentligen kände på. Hur många år sedan är det? 2015. Ja, 5 år sedan då. Ja, så att det, sen är det några maskiner som också är kvar, exempelvis den här abduktormaskinen bland annat. Klart du har koll på den. Hack squatten är kvar. Klart du har koll på den. Ja. Kan du säga något annat förutom benmaskiner som är kvar? Nej, det kan du inte. Men bröstmaskinerna. Ja, bra. Jag körde bröst faktiskt för bra, bra. Arbetssätt nummer 1 och det är 12 år igen som gäller. Det är bara att kötta på. 12 gånger 3 arbetssätt ungefär. Och sen kan det bli lite modifieringar under resans gång här. Den där. Det blir spännande. Äntligen, äntligen, äntligen biceps igen. Det är det enda jag kan säga. Och nu ska vi också testa en typ av rest power set. Mm. Så att vi kommer köra på en vikt som är kanske känns, ja men den ska liksom vara skön att jobba med, för det är kontakt vi ska jobba. Du måste träffa muskeln för att du ska bygga muskler, så är det bara. Och då kommer du göra en 12 först. Sen kommer du typ vila 10 andetag. Sen ska du göra en 10, vila 10 andetag. Sen ska du göra en 8. Sen är du klar med det sättet, så ska vi köra 2 sådana runder. Tanken med det här sättet när det kommer till rest pause, det är att du tröttar ut muskeln på ett annat sätt än vad den kanske är van vid. I och med att 12 i början känns oftast ganska lätt. Sen blir 10 lite halvknepig. Och sen blir sista 8. Den kan bli riktigt, riktigt tung. Och det tror du inte när du kör första 8 repsen av den övningen. Och det här är ett väldigt tidseffektivt sätt att träna på också. Och speciellt om det är övningar där det faktiskt går att mjölka ur snabbt, bra, effektivt och samtidigt bygga muskler. 1 2 3. Mer kontakt. Men jag säger att jag kan inte köra maskiner. Då var det inte bara jag som var gnällig under gemensamma träningspass då. Snälla då. Good to hear. Du gnäller hela tiden. Ja, jag kör övningar som inte jag kan köra. Ja. Vad är det på för rätt? Men du skulle ju räkna. Ja. Jag har ju tappat räkningen. 8 tror jag. Nej, 9. 10 är jag på. Okej. 11. 12. Ja, 10 andetag. Ja, eller 10. Räkna 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, 10 för 10. Nu kör du 10. Hitta kontakten nu. Låt armarna jobba. Tionde tag. Ja. 10 sekunder. Och inte så snabba. Räkna riktiga. Jag gör allting snabbt. 1. Vi kan köra varannan. 9. Kör, sista 8. Hitta kontakt. Kontakt. Det är 10 där, ja. Ja.
Jag fuskar inte. Du fuskar jag koncentrerar mig ju. Jag har aldrig tyckt om att jag koncentrerar mig när jag kör. Okej, okay. Min tur igen. Eller? Ja. Riktigt god pump i bickarna nu. Men det var dåligt ljus här. Ja, men... Jag behöver ljuset, jag har inte muskler med det. Jo, det har du. Du har formen, det har inte jag. Men det kanske kommer tillbaka som en brev på posten. Du är så vårdslös. Nej. Fast du kastar den ju på liksom den här höjden. Nej, det gör jag inte. Det är den här. Men alltså, okej, du är inte vårdslös. Det är den där jäkla flickan. Nu tar jag något pajar nu då. Jag tror kanske att det är en liten mygling. Det ser ut som att det är lite avsiktligt. Kan det vara lite jobbigt för henne att köra armar ändå? Så att hon känner sig tvungen att liksom droppa vattenflaskan och råka tappa ut lite vatten så man får torka lite och sånt. Det är... Det tål att tänkas på. Sittande rod. Ska vi välja grepp. Det blir sista ryggövningen. För som sagt så vill jag att hon ska få pressa ur biceps mer än vad hon pressar ur ryggen helt enkelt. Så hade det varit ett rent ryggpass så hade det definitivt varit någon mer tung övning med. Och inte bara hantelrodd. Vi börjar närma oss en timmes träning. Och det tar såklart lite längre tid när vi filmar och gör två. Men jag tycker ändå att vi har träffat bra hittills. Vi får se hur det går här. Det blir såklart alltid lugnare än att träna typ igen. Denise. Första working set på sista ryggövningen. Försöker möta med ryggen. Nu försökte jag komma in med lite tips här, men de... mottogs inte så jättepositivt. Det är som vanligt. Vänta, va? Det är nej. Som vanligt. Nej, jag sa att jag fattar. Du ska kunna ge mig tips till benträning, men när jag säger något om sittande rod, men du var ju då sur. Är det minsann. Du var ju sur konstant, jag är inte sur. Alltså nu försöker jag få mig att klaga, bara för att nej. Han sa så här, mött upp med ryggen. Och då så här, tänkte jag så här, undrar vad han menar då. Och det var egentligen bara att stanna i toppläget. Och jag fattade det. Alltså sekunden han... Typ försökte bara prata om det. Men han fortsatte, jag bara, ja jag fattar. Och då tyckte han att jag var sur. I think your ear is broken. My heart, my heart is broken. Your heart is broken. Fattar inte vad du menar med att killar rycker och drar. Va? Jag, antingen så är det för tungt här. Eller så är det något annat. Vad vill du? Va? Jag vet, får jag fortsätta här? Jag vet, men jag vet att du kan mycket bättre. Vad ska jag göra då? Ja, jag vet inte. Sänka vikten och köra noggrannare. Men du blir så sladdrigt. Du är sladdrig nu, här. Det blir ingen motstånd. Då får du köra lugnare, hålla emot. Men jag gillar inte köra lugnt. Nej, men då får du göra det här. För det är, nu är det slit och släng av här. Tönt alltså. Jag kan inte skada dig, håller på att dumma dig. Men det blir ju sladda spaghetti liksom. Ja, men här är vi inte överens helt enkelt. Nej, så är det. Det är lite kul att resa också. Kul att resa mig. Gick här ner och kör. Nej. Ja. Vad tror du har? Jag får nog 740 eller? Ja. Ärligt talat. Nej. Ja. Jag är ingen proffs i det här, men jag kan i alla fall försöka ge tips liksom, så att du kan bli det. Jag låg inte ner. Nej, jag men tycker inte. Allt jag gör... Linus. Du klagar mig varje dag att jag slår i kökslådor och köksskåp och allting är lite hårdhänt. Mm. Och antagligen så är väl det här också. Jo. Jag är väl lite så här bara pang på, det är inte meningen. Men jo, det är men så bara... jag vet ju att du har potential att köra noggrannare. Sista arbetssättet nu, en 12 och sen dropp och pumpa ur. Okay. Och innan pumpa ur den, då får du köra på ditt egna sätt. Men första 12 nu, den ska vara fin. Och höj upp lite. Höj upp. Alltså armen lite så att inte kommer ner liksom med skrevet. Jag tycker jag får så mycket kontakt i biceps då. Ja, men försök att koppla upp på något annat. Vi kvinnor, vi har ju tuttar alltså. Det hör jag med. Håll emot neråt. Bra. Bra.
Håll emot. Stabil. Nu ja. Nu snackar vi. Row, row, row your boat. Sista övningen. Yes. Hammer curls. Wee, vi ska jubla. Åh, vad kul. Ja. Ja, vet du vad det är? Ja. Ja. Och såna. Bra. Snyggt. Tolver. Men uppvärmning så ska du bara känna. Du måste känna på vad du har för viktigt som att jobba med. Ja, men jag tror att jag ligger på samma tid. Kom igen nu. En, två, tre, fyra, fem. Håll emot. Jobba kontakt. Andas. Lite in med luft för att orka. Kom igen. Mer, mer. På räkningen. Ja, det. För du sätter inte andas. Ja, kan du inte andas och räkna samtidigt? Jo, men jag andas visst tänkte jag. Sen så kommer jag inte ihåg vad jag var på. För jag blev så irriterad för att du sa att jag inte andas. Ett sätt kvar. Men jag har pump alla fall. Det är jättemot. Det syns inte. Jo, det gör det. Nej. Okej, flexa igen. Det är det jag menar. Nu ska jag lära dem hur man ska flexa också. Flexa. Här. Bra en flex. Vrid in händerna. När du vrider fram händerna. Okej, filma mig så ska jag visa vad jag menar. När du slår han nu. Då slår du han med knogarna framåt typ. Jaha. Så du slår han typ så. Jaha. Och då blir armarna stora men du får ingen bra peak på den. Om du vrider in handlederna åt andra hållet. Då får du mycket mer peak. Mm. Och om du får kramp och sånt, då kan du sätta in tummen mellan händerna och så. Massa lifehacks. Det är sånt här jag är bra på. Som ni märker så är det inte en topphobby i vårt liv att träna tillsammans. Det är vi ser olika på. Så, ja, det var svinkul så länge det var, eller vad säga. Men vi gör det här för er skull nu, för att ni ska få se hur det faktiskt blir när vi tränar ihop. För att jag tror ändå att vi har ett och annat att lära från varandra. Ja, så. Om ni gillar videon, snälla tumme upp, snälla prenumerera, så ses vi snart igen. Puss och kram.